välkomna till min kanal. Nu har vi gjort en till video och jag ska räkna hur många videor vi har gjort. Kan ni säga det till mig? Okej. Eller jag får tänka lite och räkna. En video har vi gjort, eller hur? Två videos har vi gjort. Tre videos. Fyra videos. Har vi gjort fyra videos? Fem videos, va? Så att nu får vi göra. Så nu börjar vi med sex ändå. Nej, nej, Creepo, du får ju inte vara här. Åh nej, det här måste jag visa Ellis, som är våra speciallärare. Okej, jag måste slåss mot dem. Nej, ni får inte vara här. Bort, skas! Skas, ni får inte vara här. Du får inte vara här. Skås! Inte vara här! Här är de skola. Så. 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 Nu är det spindens tur att få gå ut. Oj, har du växt lite? Det ser ut som att den har växt lite, va? Nej, du ska inte vara här, Hellspindel. Här är domskola. Du ska inte vara här i domskola. Okej, okay? Right. Så. Spindeln. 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 Inte vara här. Vänta, de är också såna. Vänta Judith. Jag måste visa. Alltså det här behövde jag visa. Alltså, herregud. Nej, alltså, gå inte till dem. Eller ska du putta ut? Ah, era idioter. Ja, idioter. Ni får absolut inte gå till hit. Tillbaka. Gör en utgång, Alice. Så. Så. Jag lovar mina skolelever, det ska inte bli något mer. Ja, Alice, nu är det min tur. Jag har en idé. Jag måste bara slå dem. Jag har en idé. Sen kan du göra. Vänta, sen kan du göra din idé. Hur vi ska få bort skipon. Jag ska hjälpa dig. Alltså, på riktigt, nu måste jag ha ett svärd. Vänta, du kan först. Du kan vänta lite, sen kan vi göra din idé. Ja, men alltså vi något så vi ska få bort koden med. Och så slänger jag bort säng. Ja, men nej. Alltså, ni kan okej. Elis, vi behöver göra. Är du arg nu för att jag tog bort honom från min bild? Ja, men jag hade ju en idé som jag skulle göra med Creepon. Så att, okej, förlåt då. Jag ska göra en liten fångare. Till Creepos. Här får man absolut inte vara. Bara Creepos. Får bara Creepos vara här. Hallå, jag försöker. Okej, vi får göra nazistor istället så att de kan ha vad som helst. Det här får bli ganska liksom. Hur ska jag göra ändå? Jag gör ju så här. Ska jag göra så eller? Eller hur tänker man hur jag ska göra? Kolla! Nu har du lite yta. Så, och Creepon. Om Creepon trycker på B. Eller vi får göra lite sån. Hoppas att de inte kommer se. Så att de ritar. Så kan vi...
sen bygga lite så. Så att skinkbön är fasta för evigt. Och så att det är där för evigt. Och så ska jag bara göra ett litet hål här. Så ska jag bara göra lite här. Så. Men brukar du slå sköldpaddan, din anställda? Ja, men här kan den gå upp. Men då lurar vi den så att den flyger upp i himlen istället. Så. Och den bara kommer skrika. Om du klickar på B så kommer den ramla och bara göra så här. Jag tror vi har tappat bort den, va? Nej, det har vi inte. Vi behöver ta hand om förskolebarna. Ja. Hallå, var är ni i den yngsta klassen? Vänta, där. Och den då? Nej, där. Här? Nej, inte där. Vänta, ska jag hjälpa dig? Ja, jag ser lite av den. Hej, förlåt att vi inte tog hand om er. Och då bara, äntligen vår fröken. Och då så sitter de och buar. Vet ni, jag ska fixa en grej till er. Jag kan också sitta i stolen. Du kan sitta i den. Vi är dubbelsittarstol. Så vi båda kan sitta och gamea samtidigt. Här kan ni öva er på lite vattensimning. Nej, jag hoppas de inte drunknar. De drunknar inte. Där kan jag öva er. Där kan ni just öva er. Och hur ni än simmar dit. Och här kan ni öva er lite. Så här är övningssim 1. Du får vara säker på att det här är för den äldsta klassen, annars blir jag rädd. Okej, det här är för den äldsta klassen. Jag ska bara skicka lite pandaägg. Ett litet pandaägg där. Så. Det blir en bebis. Och så gulligt. Nej, de schasar i skolan. Hallå, man får inte schasa. Okej, jag behöver först göra staket. Jag fattar att jag behöver göra fast staket. Just det, staket. Jag glömde. Du sköldgräset, du får flytta på dig lite. Jag behöver ställa in staket här. Och så går det sönder. Men jag tänker att det bara är snälla i de här skolorna. Ja, bara snälla. Vi ska inte ha någon elaking. Som är elakare än elakast. Ja. Ja. Inte en liten kojpo eller till och med ingen babys heller. Får jag snart spela? Snart, ja. Pro, det där visste inte ens jag ljudet. Man kunde lägga en under sådär. Det låter allt för sig. Nej. Okej, vi får ha vatten istället då. För vatten på vatten blir inte. Så, jag ska bara bygga ett litet hål där.
Eller där. Där ska det vara ett litet hål. Okej, jag ska testa lite här om det här funkar. Elis? Mm. Nu kan vi, det här, här kan vi göra en liten lucka. För här finns ju också vatten. Så här kan vi fylla på något. Gaming dubblarna. Och så här är fotbadet. Alltså det ska vara lite djupt. Det här får babysarna vara. Han får den absolut yngsta klassen vara. Den får öva sig på att vara ett väldigt litet bad. Den yngstaste klassen. För vet du att det finns någon klass som heter fritidsellis? Nej. Och det här är för fritidsklassen. Och fritidsklassen är den yngstaste klassen. Alltså den yngstaste. Alltså jag på allvar. Mm. Så det här är fritidsklass. Så att här, eller till de som är ganska så stora. Så här gör jag en liten lucka. Och där. Och så där. När vi har byggt klart den här skolan, då kanske vi... När vi har byggt klart universitetet och allt helt färdigt liksom. Då tänker jag att... Då kanske vi ska... Åh, det regnar, det är perfekt, får jag spela? Så att det där är minipoolen. För ganska så små barn. Det här. Så nu ska vi bara ta lite... Ett litet ägg. Här är en liten klass som ni vet. Där är den pandan. Nej, jag glömde just staket. Eller nej, det gjorde jag inte. Jag tror pandorna är så tjocka så de kan inte komma igenom ett block. Brett tror jag inte. Ja, så här ska jag... Och så att där är den yngsta... Åh, kolla, den snorar! Vänta, kolla. Den snorar. Oj, är det sjukt? Nej, jag tror den... Ja. Okej, vi behöver... Okej, du... idag är det sjukt, men du får vara lite i skolan ändå och lära dig ändå. Jag tror man kan ta papper för att göra så den blir frisk. Vänta, vi kollar. Jag ska kolla. Vi kan söka. Vi har sagt två ben. Vi kan vänta, vad var det du skulle söka på? Papper. Jag tror det var en svensk grej. Åh, kolla, här har vi papper. Åh, där. Så också ska vi snita den lite. Nej, frick! Så, papper. Okej, jag tror jag vi kan ta bort. Papper. Hade nös också, tror jag. Men också nös. Låt mig testa. Jag ska gå lite nära den bara. Och ända till hit. Nej, det funkar ju inte. Ja, den är så som den är. Okej. Du är sjuk, så du ska inte vara i skolan. Nej, kolla. Du kan vara en annan dag i den här skolan. Ja, så jag ska göra universitet. Tänkte jag. Ja. För det är det hela den här videon handlar om, så kan jag få spela? Snart.
Ja, då hoppas jag att snart är snart då. För jag vill inte att den här blir för att du ska säga hej då innan. Hallå, det går ju inte. Jag gör ju som jag ska. Nej, man står här borta och gör sådär. Så. Så. Jag tror att du behöver... Alltså, hur gör jag? Jag tar på papper. Alltså, är det något speciellt man behöver göra? Nu vill jag snart spela. Okej. Ja, du får spela. Du får testa och torka den näsa. Jag skulle ju göra en nase. Okej, här har vi universitet som sagt. Ja, men nej, du behöver ju torka en bambusnäsa och få så. Ja, men det, men jag tror det inte går nu när det slog mig. Jag tror det inte går. Ja. Så vi gör gymnasiet här borta. Det kommer nog någon dag i frisk, tror jag. Eller det var en... Ja, där. Tala om ingenting så behöver jag slipa. I'm a sleeping time. Like a sleeping time. Like a sweep, sweep. Like a sweep. Långt borta. Så. Så. Så vi igenom den här. Eller den här natten. Varför läser jag inte? Jag vet inte. Jag sa egentligen jag också ganska trött mina vänner, men jag gäspar medan tiden, så jag låter inte så. Så här storska gymnasiet var, ser du? Ja. Nu får de lära sig verkligen att vara i vildmarken. Ja. Och vi kommer också då släppa dem fria. När de har blivit tillräckligt stora. Men ingen kattskola. Också. Vi ska inte göra katt- och björnskola. För då kommer ju björnarna såklart döda katt. Katten chas! Varför sa du chas? Det går att stanna här så kan björnan döda den. Du vet hur illa det kan bli. Och då får björnan inte bo i det här. Och då får björnan inte vara i det här skolan. Du pratar om klätterträd, Judith. Kolla vad jag har fixat. Det här är för de allra äldsta. Eller de näst allra äldsta. En spindel som gömmer. Ja, du ska inte gå till skolan. Haha, du försökte din lilla luris. Nej, inte in i skolan. Inte in. Ja, inte in. Hör du inte ska... vad vi säger? Så, hur, hur mår du? Nej, jag... vänta, det kan jag få vara med pandorna. Det kan vara, det, om vi inte pallar med alla... Alla de så kan katten få vara en lite service som fröken. Ja, och så ska vi bara ta ett panda. Så att, för här är ett hus som de ska lära sig. Så att vi ska bygga med katten ett staket. Och så ska det finnas en öppning. Och det är ett hus som vet om hur man ska göra. Och så ska de absolut... Och så ska... Vi pratar med dem, tror jag. Okay. Så, jag ska göra mitt eget... mitt alldeles egna träd. Här. Så. Så de ska också ha lite grenar. Jag kan ta bort den här grenen. De ska inte smita från skolan.
hans alldeles egna klättergren. Och de vet hur det är sen som har ramlat ner. Så att man ska försöka att de inser att de ska absolut försöka att inte ramla ner. Så jag, Elise, du vet de där stora röda klätterställningarna, du vet hur jag menar. Eller hur, att de är farliga för man kan ju ramla ner och typ dö. Mm. Alltså jag fattar inte varför man har klätterställningar. Så jag tycker att vi kan ta bort klätterställningarna. Man kan vart dö. Är några klätterkring-grejer som kan klättra i dem? Nej Judith, du spelar ju jättelänge. Ja, du sitter och är tjurig när du spelar typ 100 år. Nej, jag är inte tjurig. Ja, jag då. Ja, okej, mina följare. Eller hur att jag är Så vi ska fylla upp hela den här med sånt. Jag har också spelat jättelänge. Men varför är du tjurig för? Jag är inte tjurig. Nej, snart vill jag inte vara med. Okej, då. Snart får du be om ursäkt tycker jag faktiskt. Okej, förlåt då. Ja, så nu var vi klar med videon. Hej då, boom! Nej, vi är inte klar med videon. Fuck, gjorde jag ljudet. Jag är tvingad. Så, helklart. Vi ska ta ett litet bamboägg. Eller, nej, inte nu. Och sorry mina vänner att min brorsa blev arg. Han måste varje dag bli arg typ. Det är alltid han som börjar tycker faktiskt jag. Det är alltid han som börjar. Inte jag utan Elise. Så. Lite EQ. Och så. Och här är jag. Här är hur man ska. Och här är katten. Så får de säga olika svar hur man ska bete sig mot den. Okej, sorry mina vänner. Alltså verkligen sorry. Så här ska de klättra. Och så här kan de ändå klättra och snegla på katten. Eller där kan katten vara förresten. Vi får putta in kissen där. Kissen! Kom in! Nej, hur ska jag göra då? Funkar staket nu helt plötsligt? Eller... Ja, det funkar med staket. Men bara one funkar. Så. Kissen, kom kissen! Inte smita! Kissemisse, inte klättra! Kissemisse, nej, nej, kissemissen! Nej, du ska in dit. Där ska du. Nej, kisse. Du är en... Nej! Hon rimmer. Okej, kisse, misse. Jag är ledsen, men jag behöver stänga in just dig. För att det kommer bli en bra skola då, kissemissen.
Det kommer bli en bra skola. Något bra skola kommer det bli, va? Vi har dig. Du kan vara en duktig liten kisse. Okej. Kisse Misse. Det är en liten duktig liten kisse. Liten duktig liten kisse Misse. Just det, en liten duktig liten kisse Misse. Så. Här, vi lockade med papper. Där ska det finnas lite papper. Vi lockar in den. Här. Här ska kissen vara. Alltså. Aha, vi lockade med sängen. Att det vill äntligen vara där. Okej. Aha. Jag tror jag vet vad vi ska göra. Vi kan bara ha katten här. Katten. Jag vet att katten äter gräs. Så att vi lockar den med gräs. Vi sätter lite gräs där. Katti, kom då! Så, bra, bra, bra. Du får inte smita därifrån. Bra! Bra, Kattis. Men så, då tar jag till skattaket. Nej, Kattis! Jag vill inte göra så, Kattis. Nej, nej, Kattis. Inte smita härifrån. Okej. Okay. Inte smita. Nej, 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 nej. Nej, inte smita. Jag hör inte vad jag säger, kissen. Inte smita. Ta, nej! Nu börjar jag bli lite irriterad. Okej, kissen. Okej, en papegoj istället får jag ha som EQ. Nej, nu har den flugit. Okej. Vi sätter lite bamboägg. Ett litet bamboägg. Okej, och så nu tar vi det där. I. Okej. Så. Fitta på dig lite. Bra, nu är båda där. Okej. Så, och så. Ge den öppning där. Och så nu kan vi säga hej då. Det här är gruppen till EQ. Som barna ska, som jag kan vara i och prata med dem på EQ-videosarna. Och så hej då. En björna upp och en björna upp och ner.